Biltoki är i Skåne på en hemlig plats, men inte hemlig plats för de som verkligen älskar bilar. Idag ska vi träffa tre generationer biltokar med racinghistoria bakom sig och framför sig. Idag blir det BMW och familjen här bakom mig. I Malmö, i familjens bilmuseum. Ja. Men vem är du? Vad heter du och vad heter de här andra två? Vad är det för några? Jag heter ju Oliver. Mm. Och som vi ser här så ser jag yngst ut. Och längst till höger så har vi min pappa Joakim. Vad är du? 55? Ja. Ja. Och han näst till mig så har vi min farfar. Ja, vi kanske inte ska ta din ålder. Nej, det gör ingenting. Det är bättre att du säger det än jag gör. Hur har din väg fram till STCC och klassvinst med teamet, var den gått? Var du kört innan? Alltså det tror jag började väl redan med gammelfarfar. Alltså om man tar det så långt bak. Som har varit väldigt intresserad av motorsport och haft väldigt bra kontakt med några legendariska chaufförer genom tiderna. Men nu är STCC. Men då, pappa Joakim, du har kört också. Ni kivades lite där innan vi satte igång kameran om hur lång tid sedan det är sedan Oliver faktiskt körde fortare än du. Men, så du har lite stolthet där i körandet också. Ja, jag är uppvuxen i en bilfamilj och det har blivit mycket körning. Men jag började rätt sent kan man säga. Jag körde lite klubbrace på 80-talet precis när jag fick körkort. Men sen blev det så mycket tid på firman så jag hann inte. Men när jag fyllde 40 så tänkte jag måste ändå ta tid och köra lite racing. Mm. Så då körde vi BMW-kuppen och sen gick vi in på GT4. Vi har en bil här och 2011 så vann jag det mästerskapet då. Kul. Men hur känns det nu då när du har en son som, jag ska väl inte säga att han kör 8 runt men det går lite fortare då? Ja, det är tiondelar. Nej, men det är väl, det får man acceptera, det är min son. Så att, och han kommer från en annan bakgrund och har kört som sagt go-kart i många år. Så att man får inse sin begränsning när man blir lite äldre. Mm. Men jag tycker fortfarande det är lika kul att köra. Tror jag farfar här också eller pappa. Ja, för då farfar och pappa, för då ska jag säga, du kör också faktiskt i tävlingssammanhang, kanske inte STCC direkt. Men... Nej, det kan man inte påstå, men att det historiska är väldigt roligt att få vara med lite grann och komma ut lite grann bland tävlingsbilarna. Och vi har ju en del bilar som passar. Men egentligen så skulle jag vilja nämna att det första tävlandet i familjen, det var min pappa, han som då var född 1900. Nästa år så är det 100 år sedan som han startade bilförsäljningsverksamhet. Ja, han kom in på tillförenade bil 1926 och kom då från Göteborg som jag nämnde. Och ja, sen, strax efter kriget 1946 så fick han möjlighet att ta över förenade bil. Och sen dess har det varit i familjens... Bakom så står fyra stycken fantastiska tävlingsbilar. Men det är någonting ni i familjen har brunnit för bilar hela tiden och samlat på er lite grann. Ja, om du menar vanliga bilar så kan man väl säga att vi har genom att vi har drivit förenade bil sedan 1926 så har vi tyckt att man ska ta vara på bilens historia och det har vi ju gjort, va? Och sen så får man ju då lägga till glädjen med att vara ute i sportsammanhang och det har gjort att vi har specialiserat oss kanske mer på sport och tävlingsbilar också. Mm. Och vi tycker det är väldigt viktigt att det ska gå vidare och visa vad vi i familjen och vad företaget står för. Mm. Om vi börjar här längst till höger, eftersom det är du som körde där. Det är en BMW M3 GT4 från 2011 då, som jag vann mästerskapet med då. Mm. Fantastiskt fin bil med V8. Mm. Fantastisk motor, bra vridmoment, tålig motor. Så vi har ju faktiskt inte gjort någonting vid motorn och har tävlat med den i 4 år.
Och sen om vi tar nästa, då är det E30. Där har vi min drömbil. När jag växte upp då på 80-talet så var det här en fantastisk tävlingsbil. Och en av de bilarna som har vunnit flest gånger inom sport eller standardvagnsmästerskap. En M3 E30 fyrcylindrig med ungefär 300 hästar. Så det här är svenska mästarbilen då från 1988. Den kördes av Peggy Andersson och Lennart Bolin. Och men den här skulle vi ju jättegärna vilja ta ut och lufta lite i samband med företagets 100-årsjubileum. Mm. Så vi får väl se. Vi är ju har en plan bakom ratten. Ja, ungefär. Vi har en plan. Han påstår också att han ska vara snabbare än mig med den. Så vi får se. Vi får se. Det skulle vara kul att se er ta den där på varsitt varv på Knutstart och se hur det går. Ja, det är en drömbil kan jag säga. Det. Om vi då hoppar ett steg till, då är vi på 3,0 där. Då har vi en 3,0 CSL som då uppgår till 3,5 liter och någonstans 450 hästkrafter. Och den här bilen kördes av Rune Tobiasson som då blev svensk mästare 1975. Fantastisk bil. Sexcylinder motor var ju egentligen helt överlägsen och även ute på kontinenten så tävlar man ju mycket med den här bilen då. Mm. Så att, och den har Rune och jag tävlat med. Rune är nu lite över 80 men han är fortfarande snabb kan jag säga. Så vi har väldigt kul med den här bilen och man kan säga det fantastiska är att de lever bilarna, vi kan köra med dem. Och det är faktiskt bara 2 veckor sedan vi var på Knutstorp och testade den här 3,0 CSL. Och sen om vi då tar ett sista, då är det en 320 där borta. Jag får väl säga, det är en hotad 323 eller? Ja, det är en 320 grupp 5 med Formel 2 motor på cirka 300 hästar. Väldigt, väldigt lätt bil, glasfiberkaross. Den har en trevlig motor som man måste varva så att under 7000 varv så händer det inte så mycket. Sen sitter man i den bilen på höger sida för han som körde då Busse Emma. Han gillar att få ner vikten på innersidan. Man körde ju då högervarv på de flesta banor. Fantastisk bil, lätt, passar väldigt bra på Knutstorp. Och han blev då svensk mästare 1976 med den. Och den var så pass överlägsen så att han fick året efter så fick han straffvikt på 300-400 kilo tror jag. Men han vann ändå. Oliver, har du kört alla de fyra bilarna också? Jag har bara kört pappas mästarbil från 2011. Mm. Jag fick köra 10 varv med den. Men jag måste ha varit 13 år gammal eller 14 år gammal. Så du vet, ja, så. Rutinen satt inte i riktigt. och sen har jag kört 3,0 CSL, alltså Runes bil. Mm. Och jag var där nu för 2 veckor sedan och fick köra den för första gången. Mm. Och jag tänkte ändå liksom att jag har kört mycket tävlingsbil, men jag har aldrig kört historiskt. Och det är en helt annan grej. Jag har extremt mycket respekt för vad Rune och pappa kan göra en sån bil. Alltså det är liksom ingen servo, ingen ABS, allting är liksom rått. Det är inte samma grepp som det är på nya tävlingsbilar. Så jo, det är en speciell grej och jag måste lära mig det också. Och så 450 galna hästar, det låter ju... Alltså... Jo, alltså ut ur sista kurvan på Knutstorp så går det liksom på ställ i 150. Ja, det är galet. Men jag ser hur det glittrar i ögonen på er allihopa. Men ja, vad tänker ni framåt nu? För ni har ju en fantastisk samling och tätt förknippad med racing men faktiskt med hela bilens historia på något sätt. Kommer det att komma till några fler bilar i samlingen? Ska vi fortsätta och utvecklas här? Ja, det blir väl mest på den förenade bil representerar och pojkarnas intresse för motorsporten och de sköter sig bra på banorna så kan det ju vara trevligt att stoppa undan en och annan bil här i museet i framtiden.